Hej Peter. Och hej Thomas. Och välkommen till Skansas flyttare och tittare. Ni är ju med här i deltävling 2 i Linköping. Men det är egentligen inte därför jag ville prata med er. En fråga först bara. Kan jag ta det här på norska? Absolut. Jag kan... Då ska jag pröva på det. Välkommen. Jag ville ju gärna prata med docker för att docker bägge har varit med i Norsk Melodi Grand Prix som låtskrivare. Du har skrivit Torgis låt, Stay, och du skrev Vena Bailar Conmigo för Juri Skanke för några år sedan. Vad gjorde att docker blev med i Norsk Grand Prix? Ja, det var väl lite olika. Just i fallet med Juri Skanke fick jag någon inbjudan att skriva låten. Och sen har jag varit med andra år också på lite... Ja, men det var så. Mm. Fick en inbjudan helt enkelt. Jag vet inte hur det var med. Ja, vi fick kontakt direkt med artisten genom ett svenskt skivbolag som hade kontakt med Katrin Summes Finskog som tog det i smärning. Och som ville skriva med lite nya människor. Mm. Var det så du också skrev för Queentastic för exempel? Och för... Queentastic, de sökte upp mig. De sökte upp det? Mm. För att få en låt till norsk? Ja, eller vänta här nu, så var det inte. Det var ju han som skrev texten, Gerard James Borg från Malta. Han sökte upp dem och så sökte komma in på något sätt. Okej. När docker har varit med i svenska Melodifestivalen och Norsk Melodi Grand Prix, vad är den stora forskeln, syns docker? Ja, den stora skillnaden är ju att det är ju på vissa sätt är det större. Så själva produktionen är ganska snarligt. Alltså. Mm. Men det är mycket större i media, tidningar och det är... Nu vet inte jag hur det är i Norge sista året, men här är ju många låtar som blir hits från Melodifestivalen. Och så vet jag inte om det är så i Norge. Det var ju 2 faktiskt i år som blev hits i Norge. Mm. Så det började ju så. Det började bli stort i Sverige att det var många låtar som blev hits. Mm. Och i Norge i år i Norge så gör vi ju en liten annan variant. Man tar bort deltävlingarna, så de norska delfinalerna, och istället har 3 mindre konkurrenser på ej helg, alltså en fredag, lördag, söndag. Kan en grund till att det blir så många hits i Sverige vara att Melodifestivalen har ett så stort genomslag så att artister och låtskrivare verkligen vill vara med för att exponera sig? Definitivt, absolut. Det är en, ja, det är en otroligt säker inkomstkälla som låtskrivare om man får med en låt i Melodifestivalen, så absolut, det är viktigt. Sen är det inte så väldigt stora belopp det handlar om, om den inte går bra, om man men det är ändå en stor fördel om man jämför med andra länder, tror jag, så är Sverige, det säljer stora kvantiteter och det gör att alla är intresserade av med, artister, skivbolag, alla runt omkring vill vara med. Så det är någonting som alla, ju mer hista blir, desto mer har pressen att skriva om, och desto mer pressen skriver, desto mer genomslag får tv-programmet och desto mer tittare, och alla jobbar ihop på sätt. Mm. Så det är mer pengar i den svenska Melodifestivalen än Norsk Grand Prix? Ja, det skulle jag tro att det är. Det är inte så lätt att jämföra så här. Det beror på hur det går med låtar naturligtvis, men generellt så är det. Vi har en samlingsskiva till exempel som säljer väldigt mycket varje år. Procentuellt tror jag att det slår ut emot Tyskland också, som är 90 miljoner invånare. Så nog Sverige procentuellt sett, alltså
mer omsättning på sin Melodifestivalsskiva än vad de har där nere. När docker har representerat Norge, hvordan føles det att representera ett annat land? Alltså representera Norge och icke Sverige? Kommer ihåg, jag fick den frågan då med Tudji just. Det är inga konstigheter, det är annat för Thomas som ibland representerar Spanien och sådär. Georgien och... Norge är ju ett systerland. Vi förstår varandra, det är... Om med stolthet jag gjorde det. Tyvärr kom man ju sist, men ändå. Oh, nej, men jag blir ju stolt att man får ett sånt förtroende att representera ett annat land. Det kändes inte rart, alltså märkeligt att representera Norge. Det är ju inte, för det är ju ändå låter som man har skrivit, det är ju ens egen. Så det föles mer att du representerar låten än att du representerar jag säga, det. Jag tycker framförallt att det är kul och representera andra länder, vara med i andra länder. Det var kul att se skillnaderna och se hur det går till där. Och det var just när Gurskanka var väldigt roligt år. Och när du ser där forskeln på för exempel Norge och Sverige, vilka forskeller är det du ser? Alltså är det forskel bland publikum? Hvordan publikum tar emot låten? Det tror jag är likadant världen över, att om man får musik som talar till folk så svarar de. Och det är det handlar om, att det är därför man gör det här. Ja, alltså Melodifestivalen är ju ganska stor i Norden. Norge, Danmark och Sverige, det är ju stor i världen. Norge, Danmark själva tävlingen. Mycket tittare och sådär. Jag tänker med andra grejer som är lite mer större i Sverige. Press och skivförsäljning och sådär. Varför har det blivit så, tror du? Ja, det är... Det har ju alltid varit stort i Sverige. Det har funnits så länge som det funnits TV. Men det är väl det att de har... Att det har skapats... Skapa så mycket hits på festivalen. Du gör precis det som du sa, du vill alla vara med. Med skivbolag satsar pengar och då blir det ju bättre. Du höjs kvalitet på nummer och allt utifrån kanske. Då får jag fler tittare och då blir det ena gör det andra. De sitter ihop alla de här, både press, musikindustri och TV. Så försöker man överträffa sig själv nästa år. Ja. Både artisterna eller få med starkare artister, bättre låtar. Mer lampor i ljusriggen, ja men du förstår. Blir det vanskelig att överträffa Loreen då? Ja, det kommer jag aldrig. Siden man ska överträffa sig själv. Ja, det är väl lika bra att ta ett steg tillbaka där och bara... Ja, det hände. Det som hände, det kommer jag aldrig kunna göra igen. Det är svårt att ge det här. Når dere skriver en låt, uansett om det är för Sverige eller Norge eller ett annat land. Är det du som gitarrist som sätter den med gitarren eller är det Logic Pros? Det är väldigt olika. När vi skriver så är det ju... sitter jag på en stol i huvudet och är tyst. Du sitter och sjunger och jag sitter och klinkar. Spelar. Så har jag en elgitarr som inte är inkopplad, det brukar jag ta fram. Så brukar du gå ut ibland. Ja. Ja, men så kan det. Så det är ju det är olika. Så det men det är mindre olika. Och det är bara flöden när vi jobbar, vi vet inte analyserat. Nej. Men det är manuellt arbete först och så blir det den det är manuell jobb först och så blir den teknologiska. Ja, det kan vara olika också det. Nej, ibland kan man börja bakifrån. Ja, det kan kvitta hur man gör. Man måste bara få igång processen liksom. Och då kan man lika börja med något bit, något vad som helst. Bara någonting man gillar. Och så sätter det triggar någonting till man gillar det. Så det får gå till hur det vill. I år har det med låter i de svenska delfinalerna, eller deltävlingarna som man ser här. Har det med några låter i Norge i år? Inte jag. Ingenting. Tyvärr.
Tyvärr. Då har du en buss du ska nå. Ja, precis. Jag ska på repetitioner igen. Ja. Och då tackar jag för den här lilla samtalen med Docker. Tack så mycket. Tackar.